På Sankt Görans sjukhus bygger Locum om och ut sjukhuset i en av de största utbyggnationerna någonsin. Välkommen in på en förhandstitt i den första av två nya moderna, långsiktigt hållbara vårdbyggnader. I den här delen vi står i just nu så har vi kommit som längst på bygget. Här jobbar vi nu med invändiga arbeten där vi spacklar upp golv, vi gör hål och dockar ihop den nya byggnaden med de befintliga byggnaderna. Vi håller också på med rumsbildningen, det vill säga vi bygger inneväggar, gör klart för installationer och även fäster upp utrustning så vi kan fästa den medicinsk-tekniska utrustningen i framtiden. När det här huset står klart så kommer både ambulanshall, mottagningar för endoskopi och röntgen att finnas här. Men framförallt också en stor BB-förlossningsavdelning där både förlossnings- och eftervård kommer att ske. Utöver det så kommer vi göra klart för trevliga ytor för sjukhusledningen att sitta i. Och vi har även då installationsytor för att försörja sjukhuset i framtiden. Landstinget ger oss ju vår budget, tidplan och de förutsättningar vi har att bygga efter. Men sen är det genom en väldigt tät och bra dialog med verksamheten och våra sjukvårdsspecialister som vi kvalitetssäkrar det som vi bygger. Vi har strävat efter att utforma de nya lokalerna för att få så bra trivsel som möjligt för både personal och för patienter. Vi har också haft i åtanke patientsäkerhet och de nya arbetssätt som har kommit inom vården. När de nya lokalerna står klara kan sjukhuset erbjuda ytterligare 6 000 vårdtillfällen per år och ett nytt BB med möjlighet att ta emot upp till 4 000 förlossningar per år. De första patienterna i de nya lokalerna beräknas kunna tas emot 2021.